le voglio così tanto là in latte. Ma ne deve chiaro che c'è andato. Allo? Dansk de Sallos, det var dansk vin til det, eller? Jeg fik ikke finsk. Hvad blev det til middag? Du ser ringar. Gunnar, ja, vad tidig du är. Jag måste bara få se min nya soffa. Hej, Gunnar. Vad fan har du på dig? Vadå? Vad fan, du ser ut som Albert och Herbert. Gunnar, vad har du gjort av Hanna då? Det vet jag inte. Hon är väl med där Jock eller någonting. Gunnar och han har ju tagit en liten paus, ju. Det visste du väl. Lite PMS där bara. Det är lugnt. Känn dig som hemma. Vad är det? Tobbe, det här skulle ju vara en parmiddag. Men det är väl inga problem. Jörgen får ta Hannas plats och får Ing-Marie sitta bredvid Gunnar. Men fattar du? Då hamnar jag bredvid dig. Ja, men sitt bredvid Gunnar du då. Men kan ni komma och sätta er nu då? Oj, oj, oj! Kurrar i magen. Kan vi ställa glasen där? Ja, jag kanske ska... Förlåt. Mm. Om du insisterar. Där, ja. Så. Oj, vad fan du är på. Jag tycker jag kan, faktiskt. Ja. Så vinet kanske. Ja, ja. Så ser vi varandra ordentligt. Mm. Ja. Mm. Ska vi ta... Ja, nu kanske det blev helt fel ord. Men jag tänkte mig... Nej, men vi struntar i allt. Ja, visst. Jaha, är det avokado och... Och räker. Oh. Räker? Är det såna maneter? Ja, egentligen tycker jag att man borde resa bort under hela vinterhalvåret. Alltså, Sverige är ju vidrigt så här år. Det finns ingenting som slår den svenska sommaren. Oj. Oj. Vad har du Hanna då? De har tagit en liten paus. Jaha. Gunnar och Hanna. Helt oförberedd. Hade ingen aning. Ja, men det är ju Ragnar Folkesson, för fan. Hur många farsor i Åkersberga hade röd mustasch? En, Ragnar Folkesson. Det kanske inte var så... Han hade ingen sån där näsa. Ja, men han hade... I vars fitta man får in ett matsalsbord. Hoppsan! Skål då! Skål då! Skål. Gunnar, han blir full och knas. Gunnar! Ja! Oh! Hon är här. Mötta! Mötta, säger Bobbe. Nej, hon är inte här. Hon är... Det är ett problem! Det är ett problem!